köra på en sen i slutet på förra säsongen. Byta bad. Det känns som att man trampar extra mycket nu också. Är det för att Patrik inte är med? Nej. Är det för att Patrik inte är med? Han saknar sina lekkamrater. Oj, där. Ja. Jag såg inte vart han stod. Nej.
Det gick så fort här. Jag har ingen bra vinkel direkt. Come on.
Man ska aldrig skriva något om domare. Ja. Men jag håller med dig annars. Även om vi inte kan publicera det.
Du ska inte sno den bollen till Lockerud eller? Jag håller koll på dig. Ja, Mikael! Sen är det. Ja. Men det är...
Oh, yeah.